Idag är det alla helgons dag, en dag då vi hedrar och minns nära och kära som inte längre är med oss. Och vi ska nu prata om sorg och hur man går vidare när någon som stått en nära gått bort. Och vi ska göra det tillsammans med Gunilla Karlsson som de flesta av oss framför allt känner som för detta biståndsminister och tidigare vicepartiledare för Moderaterna. För lite mindre än ett år sedan hände det ofattbara. Gunilla Karlsson förlorade sin 19-åriga dotter år, i cancer. Det var ett snabbt sjukdomsförlopp. Välkommen hit, Gunilla. Tack. Hur känns det idag att sitta här på Alla helgons dag? Svårt. Tungt, men också... Jag tycker att den här helgen ger oss möjligheter att reflektera och minnas och försöka också tillsammans visa respekt och att hedra de som har gått före oss. Och minnas också med tacksamhet. Så Det är mycket blandade känslor. Mm. Vi ska inte fördjupa oss i, i sjukdom, och så har vi sagt, för det är inte det här samtalet handlar om. Men ska vi ändå prata lite grann om, om vad det var vad som hände? I, I maj förra året så blev Eleanor sjuk, eller upptäckte man att hon var sjuk. Mm. Hon eh, höll på med sina final exam, som det heter. Hon gick IB-linjen. och eh, hade väldigt ont i ett ben. Det kom väldigt snabbt och togs in. och gjorde en del av sina prov på sjukhuset samtidigt som hon gjorde medicinska prov. Och, eh, sen precis innan studentexamensfest så fick vi beskedet att hon skulle vidare till eh, eh, Radiumhemmet. Mm. Under den här tiden, vi ska titta på några bilder här, för under den här tiden så började hennes gamla intresse för hästar bland annat kom ju in i bilden igen och hon var väldigt aktiv. Jag förstår, du berättade själv att hon gjorde sina pluggade och så från sjuksängen. Här är en bild från stallet som hon la ut på sin blogg till exempel. Det vi ser här. Ja, det här är. Det var ju väldigt... Omtumlande dagar, liksom, att så snabbt eh, ställa sig om från glädje och studentfirande och framtida studier till vad som ska hända sen. Men Elinor återkom till stallet och såg vad det betydde för henne eh, att få engagera sig i hästar, komma in i ett, det hon kallar ett friskt rum parallellt med att hon gjorde sina tuffa cancerbehandlingar. Och, eh, det gav ju oss väldigt mycket samhörighet med människor som kunde se upp till Elinor med hennes engagemang för hästar och också vägleda unga människor. Och så. så det blev en, en fristad och också väldigt mycket att hon kunde utvecklas som ryttare under den här svåra tiden. Ja, hon skrev ju själv på bloggen också att i stallet är hon inte patient, mm. utan hon är en ryttare som andra, det är bara att hon har lite speciella behov. Ja. Jag var väldigt glad över att hon skrev på den här tränarbloggen. Den gamla gammal tränare till henne som gav den möjligheten och vi hade fantastiska dagar hela tiden och just jobbade på med hästarna och utvecklade ridningen. Ja. Men det gav också henne en plats att få skriva om hur hon såg på sjukdomen och förloppet. Mm. Sen så hände det här, då, som jag sa tidigare, att det är liksom lite ofattbara då i, i mellandagarna. Och min fråga blir ju verkligen, hur kan man hantera något så här stort som händer i ens liv? För att, som jag tror att de allra flesta känner att det är ungefär det mest fasansfulla som kan hända en, en att ens barn går bort? Ja, jag, jag, jag tror att det är så. Jag, jag, jag tror många föräldrar känner att det är den värsta tanken som finns, att något ska hända ens barn. Och när det händer så är det ju det, det värsta som, som kan ske. Det får inte ske, och ändå så, så händer det. Och, det är ju naturligtvis ett, ett, ett kaos och en smärta som inte går att beskriva. Och sen en lång sen långt mörker, och vanmakt, förtvivlan och väldigt mycket djupa känslor som måste få ta plats, tror jag. Hur hanterar man den här sorgen? Vi har ju träffats flera gånger inför mm. det här samtalet under ganska lång tid också. Jag har ju sett att din sorg har ju gått i olika stadier nästan, kan man säga. Från förtvivlan till nästan någon sorts rastlöshet till ett någorlunda lugn. Mm. Jag tror också att sorg och saknad ser väldigt olika ut för olika individer. och vad som är är rätt rätt för för en är kanske inte rätt för någon annan, men Jag har verkligen märkt att jag måste arbeta med min sorg och förstå vidden av förlusten. och Den den på något sätt, den måste få ta lika mycket plats som kärleken och saknaden. Det är så att Man kan inte gå ur en sån här process tror jag, utan att bli förändrad. och jag hoppas kunna komma ut som förädlad. för Det här är en så stor del av mitt liv. Det här kom, kommer, det har för alltid förändrat mig som människa. Givet att Elinor var en sån gåva till mig och, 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 och innebar så mycket, så måste ju det få finnas kvar. Och det finns ju, kärleken finns där tillsammans med sorgen. och Det kan man inte bara vifta bort eller tro att det går över. för Kärleken går ju inte över, förlusten är där. Och jag tror att Det måste man ha respekt och förståelse för, men det är smärtsamt. Och, och det, det tar tid. Jag tror det måste ta tid, och att det blir olika faser. Och man behöver ha respekt för det. Eh, när du säger det här, att komma ut som förädlad, hur tänker du då? Ja, jag, jag tänker att Det finns ju den här maktlösheten, och vad är meningen med det här? Men att få lite stöd i och tänka att tänka att det också fanns ett liv och att Elinor lever vidare. Hennes värderingar hennes tankar, minnena. Det finns ju med mig. Och, och kan det ge mig den styrka som jag behöver, så blir det för mig ett sätt att förhålla mig till, till förlusten. Hur har du blivit bemött under den här tiden? Det, det är ju så olika hur man reagerar i sorg. En del människor vill verkligen ta avstånd, mm. andra vill prata, prata. Hur tycker du att människor har närmat sig dig? Säga att Sorgen är en stor process som är väldigt smärtsam. Men med den sorgen så kan också vänskap och relationer växa för de som vågar stiga in i det här rätt så förfärliga rummet. Och att vänner som har stått nära och varit med har verkligen betytt väldigt mycket. släktfamilj också förstås. Men sen finns det ju många som överhuvudtaget inte vill närma sig. För jag tror att vår tid vi lever i idag, den är snabb, allt går att fixa. Men döden är oundviklig. Den kommer att inträffa. Och Att förhålla sig till det, tror jag kanske om man försöker vispa undan det och också vispa undan vispa sorg då är det svårt att leva ett, ett helt fullgott liv. För Förr eller senare så, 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 så får man såna här upplevelser. Och Kan man dela dem med andra? Och, och även där, Elinors vänner, hennes eh, skola att hon fortfarande är med genom minnena. Alltså, jag läste en krönika som du skrev inte så lång tid efter att det här inträffat i Östgöta Corren där du skrev också om, om sociala medier, Facebook till exempel faktiskt mm. kan vara ett stöd i det här sorgearbetet. Ja, och, och, och ett kompletterande stöd. För jag tror att människor urminnestider har ett behov av att samlas i sorg, att minnas, som till exempel en sån här helg. Men via Facebook har jag ändå fått se att jag inte är ensam, och att det har funnits någon mer som är rätt nära mig nu som också har tyvärr, tyvärr fått gå igenom detta fruktansvärda. Mm. också. Och vi har blivit ett stöd till varandra på ett sätt som inte hade skett förut. Eh, och vi hade kanske inte hittat varandra utan Facebook. Då. Mm. Men det blir också, jag tror inte man ska tro att Facebook och några likes eller ett hjärta mm. bara hjälper, utan sorgen tar sin plats och kräver att människor orkar Möta människor i sorg. Har du klarat det här på egen hand eller har du behövt ta till hjälp? av andra? Jag tror, och Även sånt här är väl också väldigt individuellt. Men Jag har känt ett stort behov av att förstå och att bearbeta. Så jag har tagit hjälp av en väldigt duktig terapeut som har sett mig och som har mig. Och sett till att jag inte fastnar i beteenden, utan att jag kan ta mig vidare. För man har ju också en skyldighet att leva vidare, mm. även för andra men också för sig själv och för den person som nu inte får vara kvar i det här livet. Mm. Eh, Elinor var ju ditt enda barn. Eh, tror du att det här gör att sorgen blir ännu djupare? Nej, det tror jag, det tror jag inte. Jag tror att Varje enskild individ... Ingen människa är ersättningsbar. Det, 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 det finns inte. Jag har ju också förstått ännu mer, kanske kvinnor som lever i fattiga länder som kanske har många barn och förlorar ett eller två barn. Jag tror de sörjer precis lika mycket, det förlorade livet, för förhoppningarna och allting sånt. Och Sen är det kanske så man har något mer barn, att man fortfarande får höra ordet mamma. Det kanske är en tröst eller en drivkraft. Men att tro att någon blir mindre olycklig för att man har någon mer eller någon annat barn det tror jag är ett stort misstag. Att se det så. att se Du är troende, vet jag. Och jag vet att Du står nära i din hemstad det är ju mm. Vastena, mm. Och Där är ju ständigt klostret närvarande, och systrarna i klostret, och jag mm. har förstått att De har varit viktiga för dig. Ja, Jag har framförallt en syster som har följt mig och min familj sen vi var jätte, små. Hon är nu närmare 90, syster Patricia. En fantastisk människa. Och I Vastena så de är de en bönekommunitet. De ber väldigt mycket för oss andra. De lever i stillhet och de bryr sig om världen och om oss varenda dag. Och Att ha deras stöd i den här svåra situationen för mig och min familj har varit jättefint. Och hon, hon har också följt Elinor. sen Elinor var bebis och Elinors kusiner. och så. Så Hon känns som en väldigt nära familj, men också har kunnat få mig att känna tacksamhet över vad Elinor gav och vad Elinor fortfarande ger. Hon har verkligen hjälpt mig, och precis i de stunderna jag behövt det. Både som medmänniska, men också som en mycket klok människa som kan luta sig tillbaka. I det här fallet då i en kyrka. Om bara några veckor så skulle, skulle Elinor ha fyllt 20 år och jag vet att ni försöker minnas henne på många olika sätt. Och det har upprättats en, en minnesfond också. Mm. Ja, hennes pappa har skapat en fantastisk... Ett initiativ med hjälp av den skola hon gick på för att uppmuntra andra unga människor som strävar, som vill någonting och som står upp för de värderingar som Elinor hade. Att att, att, att ta vara på de förmågor man själv har och att anstränga sig. Och det har blivit en väldigt fin samlingsplats också för minnen men också för att hedra och, och skapa hopp hos fler människor. Och att, med, att andra har velat samlas i den här manifestationen har också betytt mycket för oss, och därmed också att skolan känner sig delaktig. Det finns en, en ljus sida i allt detta mörker. också. Och det har ju varit en fin strategi och ett jättebra initiativ ett som ju gör att det här lever vidare nu, tack vare att många varit generösa. men också att han fick det det här här på plats. Jag tänker just det här med ljus. Då skrev i en krönika också, som tycker tycker var så fint. och Döden är inget nederlag, men orsakar så mycket saknad och smärta för de som blir kvar. Så länge vi tillsammans minns och hedrar de som gått före oss känns det lite varmare, lite närmare även om det är tungt och sorgligt. Mm. Och är det inte så vi ska känna den här dagen? Mm. Att Det får vara sorgligt. Det ÄR sorgligt. Det är förfärligt. Jag tycker Det var väldigt fina ord du, du, ska göra, måste jag, att du fick mm. det på pränt. Tack. Tack, tack, tack tack snälla Anders. för tack. Att, du, att du kom hit och delade med dig av det här. Tack. Det är vi många som, har, som känner sorg på olika sätt.